Varmt välkomna till en ny video. Idag ska jag dela med mig av människor som har sjuka beroenden. Jag har gjort flera delar tidigare och nu är det dags. Det var länge sedan jag spelade in den här typen av video. Och dagens video är lika chockerande. Andreas Sjödin får dagens shoutout. Men med detta sagt hörni, vad väntar vi på? Nu kör vi igång dagens video på en gång. Dagens första person ute är Natasha. Natasha var en helt vanlig tjej för 7 år sedan innan hon började sitt beroende. Idag är hon helt besatt och beroende av att äta lermasker. Alltså ansiktsmasker gjort av lera. Och det är typ som någon sorts puder. Och det hon köper allra helst, det är det som är väldigt, väldigt liksom välmalt. Så att det är som bara ett puder helt enkelt. Det började med att hon kände ett sug av sten. Antagligen så hade hon kanske brist på mineraler eller liknande. Men hon kände liksom ett sug av sten. Men tänkte att jag kan ju inte äta sten, herregud. Så hon satt och pratade med sin väninna. Och hennes väninna sa, ibland, vet du, när jag är sugen på, jag kan få såna här mineral, ja men sug ibland. Och vet ni vad jag gör då? Jag tar och smakar. Alltså jag doppar fingret i en ansiktsmask som är gjort av lera. Och får bara det på tungan och då är allting bra. Och hennes kompis sa det, jaha, okej. Okay. Eller Natasha sa det, ja men då ska jag testa det. Så hon började med att smaka lite grann. Och det har artat ur nu 7 år senare. Hon kan äta upp till 2 hela burkar med ansiktsmask. Hennes pojkvän som hon har idag, när han fick reda på att hon käkar ansiktsmask så trodde han att det var ett skämt. Det kan ju inte vara allvar. Men det visade sig att det var det. Och hon njuter av ansiktsmask och hon säger att det är som att hon blir tillfredsställd, hennes känslor bara släpps lös och det är som en sorts tröst för henne att käka den här ansiktsmasken. Hon kan inte åka utanför hemmet utan att bunkra upp i bilen och hon är helt beroende helt enkelt. Hon kan till och med hoppa över vanliga måltider för att käka ansiktsmask. På kvällen kan hon öppna en öl, alltså skövla i sig, men hon kan liksom skeda i sig ansiktsmask. Och hon kan till och med känna sug av att dippa chips i lermasken. När hon gör ansiktsmasker slickar hon gärna runt det. Alltså det är helt otroligt. Hennes beroende har gått över styr och hon inser att det här är inte ett normalt beteende. Christine och jag sitter i samma båt nästan kan man säga. Vi är båda sockerberoende. Men efter att ha sett och researchat om henne så kan jag säga att jag känner nog inte att jag är sockerberoende längre. För att Christines beteende har gått över styr. Och det är en sorglig historia som jag ska berätta nu om just Christine och hennes beroende. Det började med att hon gifte sig för många, många år sedan. Och hon och hennes man fick 2 barn. Under den här tiden var hon inte sockerberoende. Och barnen växte upp och 5 år senare, alltså 5 år in i relationen, så skilde de sig. Barnen flyttade med pappan och hon blev ensam. Hon levde helt ensam och bar en stor sorg såklart efter att ha mist sin man, mist sina barn som hon heller inte hade någon kontakt med. Alltså förutom telefonsamtal och liknande eftersom de bodde långt bort. I alla fall, Christine började tröstäta och hon vände sig till sockret. Hon vände sig till sockret för att hon tänkte att ja men socker det blir man i alla fall glad utav. Så hon började äta successivt mer och mer. Hon började byta ut måltider mot enbart sockerrelaterade matvaror eller på att säga. Alltså bara allt som innehöll socker började hon käka helt enkelt. Hon kunde äta tårta till frukost, alltså godisbarer till lunch och dessert till kvällsmål. Det kunde inte gå mer än en timme, eller det går inte mer än en timme innan hon liksom måste fylla på med nytt socker. Det första jag på morgonen öppnar en godispåse, det första, alltså det enda hennes liv kretsar kring, det är socker. Hennes son säger att han är livrädd för att hans mamma kommer att dö på grund av att hon lever en väldigt ohälsosam livsstil. Alltså hon äter ingen mat, hon har inte ätit vanlig mat, hemlagad mat på över 20 år. Hon alltså föder sin kropp enbart med socker. Hon äter 6500 kalorier socker, alltså från socker enbart per dag. 6500, det är mycket. Men hon får ett så dåligt intag av andra vitaminer och mineraler så att trots att hon äter så himla mycket kalorier i sockerväg så är hon ändå, ja, hon är helt enkelt inte hälsosam. I alla fall så, det är en väldigt tragisk historia. Hon säger det att även när barnen var yngre så försökte hon göra dem glada med socker efter att de hade skilt sig. Och allt det här sockret, hon försöker nu att gå i terapi och psykolog för att försöka sluta eller minska på intaget av socker. Men förstår ni, en väldigt tragisk historia måste jag nog säga.
Nästa person ute är Chantal och hon har inget matberoende utan ett annat beroende som har spårat ur. När hon var 16 år så förälskade hon sig i råttor. Hon är idag en vuxen kvinna, hon har barn, hon är man, hon har en man, hon har varit gift i 11 år. Och hon har levt hela sitt liv från det som var 16 med råttor. Råttorna har successivt ökat och hon älskar att köpa nya råttor och hon har en speciell relation till dessa råttor. Idag har hon 19 stycken råttor i sitt hem och hennes man har varit tvungen att flytta ut ur hemmet för att han gillar inte råttor överhuvudtaget och han vill helt enkelt inte bo där. De har inte skilt sig men det funkar helt enkelt inte och hon är helt med på att funkar inte vår relation, jag kommer aldrig ge upp mina råttor. Deras son har växt upp och sagt att, de har bara en son och de har sagt, eller han har sagt att råttorna det är mina bröder och bröder och systrar. Så att råttorna har blivit hans liksom syskon, vilket är ganska vrickat. Alltså det är helt otroligt i alla fall. De här 19 råttorna, alla har varsitt namn. Alla har speciella liksom personligheter och hon behandlar dem som sina barn helt enkelt. Hon säger, jag älskar råttor mer än vad jag tycker om även nära relationer. Så hon skulle dö för sina råttor och hon skulle aldrig kunna leva ett liv utan sina råttor. Hon säger att det finns ingenting bättre. Att till och med när jag gråter så slickar råttorna upp mina tårar. De äter, de sover tillsammans, de gör allt tillsammans. Precis som andra familjemedlemmar. Så hon är helt beroende av sina råttor. Whitney är en kvinna som har ett ganska annorlunda beroende. Jag har aldrig hört om det här beroendet tidigare. Hon kan inte äta vanlig mat. Alltså inte bara vanlig mat. Hon kan inte äta fast mat. Hon kan bara dricka. Hon dricker cirka 200 kalorier om dagen. Och det är inte för att hon önskar att liksom jag är på diet eller något liknande. Hon har fått någon mental spärr för en olycka som skedde 2 år sedan. Det var nämligen så att hon var hos sin mamma och skulle äta stekkotlett. Och den här kotlettbiten fastnade i hennes hals. Hon blev helt blå, hon höll på att dö. Hon var nära, alltså, nära döden upplevelse helt enkelt. Och hon fick hjälp med att få ut den här köttbiten. Och från den dagen så har hon bestämt sig för att hon aldrig mer kommer att äta vanlig mat. Under den tiden så var hon även lite överviktig. Och från 2 år tidigare tills idag så har hon gått ner hela 75 kilo. Hon var ganska väldigt mycket överviktig. Men hon har gått ner 75 kilo. Förstår ni, det är mycket. Och det är för att hon inte äter i stort sett någonting. Hon har blivit sparkad från jobbet för hon har helt enkelt ingen energi. Alltså som sagt, hon äter 200 kalorier om dagen. Det är typ som 2 bananer per dag. Det är extremt lite. En vanlig kvinna, en frisk kvinna ska äta cirka 2000 kalorier om dagen. Hon dricker då 200 kalorier om dagen. Alltså hon får i sig extremt lite näring. I alla fall det här drabbar hela familjen. Både ekonomiskt och mentalt sett. Hon har 4 barn. När de sitter tillsammans och ska käka så har hon den här mentala spärren att hon tar upp mat på tallriken, börjar käka men spottar ut i en kopp bredvid henne för att hon kan liksom inte svälja. Hon tuggar, känner konsistensen, känner smaken men sen spottar hon ut. Och hennes 2 döttrar, det här är verkligen tragiskt. De har börjat se på sin mamma och börjat tagit efter och sagt att jag kan inte tugga det här och börja spotta. Och det här krossar såklart mammas hjärta för att, förstår ni, känna ens typ 4-åring sitta där och spotta ut maten. En fruktansvärd historia och hon ska söka hjälp nu för att få kvitt den här mentala spärren och äntligen kunna få börja äta igen. Men hon är helt enkelt beroende av att enbart äta det som är flytande och som lätt kan slinka ner. Okej, nu ska ni få träffa en man som heter Daniel och han är beroende av att äta rått kött, inte rått kött, alltså icke tillagat kött. Och det här beroendet har pågått i ungefär 6 år. Han köper kött från butiken ungefär 4 gånger i veckan då han käkar det här råa köttet. Och ni ska veta, han äter till och med rå kyckling. Ni kanske ställer frågan, varför äter han rått kött? Vad är grejen liksom? Han säger det smakar otroligt. Det är en len konsistens som bara går ner i halsen. Det är som smör nästan när det är icke tillagat. Så han älskar smaken, konsistensen, hur det känns i hans mun. Han har som sagt varit beroende i 6 år och äter bara, eller bara, han äter det 4 gånger i veckan och det är enbart för att det kostar ganska mycket att handla in bra kött, alltså bra kvalitet, kyckling och liknande som man kan äta rått.
Han säger det, hade haft obegränsat med pengar, han hade det hela tiden för han älskade så mycket. Det började när han var liten, då var han väldigt intresserad av råa produkter såsom råkakdeg, alltså pannkaksmet, allt som var rått. Till en början när han var liten älskade han att smaka på, och det här har då eskalerat nu när han har flyttat hemifrån. Han har kontroll själv på allt det han äter. Det är väldigt farligt att äta rått kött om man får i sig fel bakterier, och han säger det att under de här 6 åren han har aldrig blivit alltså matförgiftad eller fått i sig någon dålig bakterie. Så that doesn't kill you makes me stronger, makes you stronger, är det han går efter. Så han tror inte på att det här kan vara någon skada för hans liv, men han har fått mäta upp experter nu som visar att det här kan förstöra för dig väldigt, väldigt mycket. Du kommer få sjukdomar i framtiden om du fortsätter och så vidare. Så nu är han på gång i alla fall med att sluta med det här råa köttet. Men alltså, kan ni förstå att äta rå kyckling? Och han har gjort det i 6 år och aldrig blivit sjuk. Alltså det är sjukt. Helt galet. Hörrni, det var alltså alla punkter för idag. Jag hoppas att ni gillade dagens video. Och alltså herregud, jag har saknat de här beroendesvideosarna. Kommentera om ni skulle vilja ha fler liknande framöver. Jag har ju även gjort mina följares sjuka beroenden. Om ni har några förslag på att göra en till sån, kommentera det nere i kommentarfältet eller skriv till mig på Instagram, Valin Lea. Hörrni, jag vill tacka er för att ni tittar på dagens video. Ta hand om er och sprid glädje. Kommentera jättegärna något trevligt i kommentarsfältet. Och glöm för guds skull inte att ge mig en tumme upp, för då blir jag superglad. Och kommentera, vad tycker ni om min nya hairstyle? Flätor. Ja, det kan jag också kommentera. Ta hand om er nu, vi ses snart igen. Puss puss, hejdå!